Hej och välkomna till vardagsarabiska med Ali. Jag heter Ariel Abdallah, utbildare i vardagsarabiska. I den här videosnuttet ska vi lära oss hur kan man säga jag bor i Sverige. Jag bor i Sverige. Och utifrån den här frasen ska vi lära oss ett personligt pronomen, jag, och nya ord och grammatik. Först och vi tittar på den här meningen. Anna säken fi Malmö. Anna säken fi Malmö. Vi tar jag. Anna. Oavsett kön på arabiska, man eller kvinna, båda två, säger Anna. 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 Jag. Sen kommer verbet. Säken. Och verbet på arabiska böjas i maskulonim eller femininim. Alltså, vem talar? Är det en kvinna eller en man? Så verbet böjas. Låt säga den här meningen. Anna säken fi Malmö. Det är en man som talar. Ali. Eller, ja. Anders till exempel. Anna säken fi Malmö. Fi, det är preposition på arabiska. Som motsvarar i eller på. Sen kommer stad eller landet som du bor i. Anna säken fi el-Suwaid. Jag bor i Sverige. Men om en kvinna som talar, hon säger då Anna säkna fi Malmö. Jag bor i Malmö. Som ni märker här, verbet bojas efter könet. Och könet här är en kvinna. Så alltid en kvinna, hon säger Anna säkna fi Malmö. Och du själv, var bor du? Skriv gärna i en kommentar. Hoppas det var intressant. Glöm inte att dela och gilla den här videosnuttet. Ma'assalama! Jag skulle verkligen uppskatta om du gillar oss. Kommentera gärna och självklart prenumerera i vår YouTube-kanal Vardagsarabiska.